Här inne anordnar universitetet i samarbete med stadsbiblioteket en akademisk kvart. En föreläsningsform där en forskare på ett populärvetenskapligt sätt presenterar sin forskning för stadens invånare. Tjusningen med den här presentationsformen är att du som är nyfiken men inte nödvändigtvis särskilt påläst på ämnet kan lära dig något nytt på en kvart. Detta å sin sida ställer krav på forskaren som står där framme och föreläser. Jag utesluter väldigt snabbt om jag skulle möta människor som är intresserade av vad jag gör som forskare, men som inte kan själva terminologin kring. Och då måste jag som forskare anstränga mig för att hitta ord som inte förminskar utan snarare förtydligar för en annan publik. Så istället för interimspråk så skulle jag tala om att lära sig ett nytt språk. Istället för att tala om medicinmolekylers transport genom huden så skulle jag prata om solkräm. Och istället för att prata om fiktiva skrifthändelser så skulle jag snarare tala om att skriva noveller. Idén kläcktes när Cecilia Olsson Gersh satt och förberedde sig för att disputera, försvara sin avhandling. Jag var helt enkelt lite trött på det akademiska språket och bara kände att här sitter jag och skriver för de som redan är insatta i mitt ämne. Och finns det då inte någon möjlighet att få ut det här på något annat sätt? Och sen i och med att min avhandling handlar om det muntliga språket så kändes det rätt naturligt att hur gör man i en muntlig situation? Så det var där som tankarna började spira. Att nå ut med sin forskning till en bredare publik är viktigt och något Cecilia Olsson Gersh vill fortsätta att uppmuntra. Den här tiden när man som forskare kunde odla myten om sig själv, att man satt och nördade ner sig i någonting och blev dammigare och dammigare, den tiden är förbi. Vi har en skyldighet att komma ut med vår forskning och göra den tillgänglig och förståelig till omgivningen. En akademisk kvart startade 2011 och har gått och blivit en långkörare. Jag är jätteglad att en akademisk kvart startade. Jag brukar ibland lite skämtsamt säga att jag tror det är det bästa jag har gjort i min forskargärning.